4866 eller 5209 eller 5211. En förpackning ska rymma cirka 3 deciliter vätska. Och vi ser här, 3 deciliter är lika med 300 kubikcentimeter. Varför det? Därför 3 deciliter är lika med 300 milliliter. Då är det, och 1 milliliter är lika med 1 kubikcentimeter. Så det är därför att det blev, de här är lika, om man säger så. Okej? Ge förslag på vilka mått förpackningen kan ha om formen ska vara rätt blå. Så volym är lika med A multiplicerat med B multiplicerat med H. Om det är rätt block. Så har vi 300 där. Så kan vi kombination 300. Så har vi 300. Så har vi 10 multiplicerat med 3. 5 multiplicerat, nej, 100 multiplicerat med 3. Så har vi 50 multiplicerat med 2. Så N är 50 multiplicerat med 2 multiplicerat med 3. Kan vara 25 och 2. Så kan jag ha 25 och 3 och 4. Det är också 300. Det kan vara 5 och 5 där. Så har vi 5 multiplicerat med 10 multiplicerat med 6. Det är många kombinationer. Ni kan använda alla dessa kombinationer. Så. Ni kan ta tjugofem multiplicerar med 6 multiplicerar med 2. Det kan vara också. Ja, det finns olika. Okej? B. Cylinder. Så har vi. Det är lite svårare med cylinder. Men V är lika med radien uppe till 2 multiplicerar med P är det. Multiplicerar med H. Det är där ju. Så om vi tar P som är ungefär 3. Vi säger så. Så har vi, kan vi ha 5 uppe till 2 multiplicerar med 3 multiplicerar med 4. Där är det. Det är lite svårare. Faktiskt med cylinder. Det är 25, 100 och sen 3 där. Det här är mer än 300. Det är lite svårare att få det. Men om ni bestämmer att ni har 5 där. Och sen ni har, ja, om vi tar bort den. Så om vi bestämmer att vi har 5 där. Och P. Om vi har H där. Och det här är 300. Det går bra. Så om vi dividerar den här med 25p. Med 25p där. Så hittar vi H. Så har vi 300 dividerat med 25p. Så är det ungefär 3,82 centimeter. Så det kan vara så här. Cylinder med radien är 5. Och höjden som är 3,82. Och ni får titta. Ni kan använda detsamma som den här. Bestämmer ni att det ska vara 2. Så löser ni ihop.